Ja, hallo, hallo, hei til alle sammen, og hei til dere som ser på oss i Sverige og i Norge, og hei til deg, Henrik, og hei til meg. God kveld. God kveld, god kveld. Ja, i kveld det blir spesiell kveld. I kveld deg, Henrik, sitter i Stockholm, jeg sitter i Norge, og vi skal ha en fokus på Ukraina, og vi skal ha flere gjester, og vi skal ha Ja. fantastisk kveld i kveld. Mandag kveld, 2. mai, så begynner vi med mai, 9 måneder. Og vi har tro på at Gud skal velsigne oss i kveld, og det skal være Precis. fantastisk. Ja. Du kan også fortelle oss hvem skal være med oss i kveld, Henrik? Ja, vi har flera härliga gäster med oss här ikväll. Bland annat är det Viktor Koljak nere från Moldavien som är pastor där och som är involverad dels med socialt arbete i Moldavien men också nu med ukrainska flyktingar där man huserar hundratals ukrainska flyktingar. Man föder dem, ger dem husrum, man tar dem till sjukhus om de behöver det. Man hämtar dem vid gränsen och åker fram och tillbaka med bussar som man har. Så det är mycket spännande att få lyssna till honom här ikväll och få en uppdatering om hur det går där nere i Moldavien och i det arbete de står i. Och sen har vi också Andreas Holm som är baptistpastor i Motala som kommer att dela med oss också hur de jobbar med ukrainska flyktingar utifrån sin församling. Och i det området som de är i runt omkring Motala. Och sen har vi en kille som heter Andrei Mishko som är en ukrainsk kille som har bott i Sverige ganska många år nu, men han har på grund av kriget naturligtvis haft en ganska omvälvande tid när han har familj kvar i Ukraina. Och han har jobbat hårt för att få hit sin familj och han har lyckats att få hit sin närmsta familj åtminstone som är med honom i Ja. nu då i Norrköping. Så. Och så vi har 2 andra gäster, och en av dem pastor Viktor Sjachinko, och han är pastor i Kiev. Har varit i många år pastor i Kiev, väldigt aktiv, väldigt fylld av den helige ånd och power, och han bodde under bomben i nästan en månad i Kiev. Men då en dag bar Gud sa att han, nå efter de månader du sitter under bomben, nå du må bara ta dig ut. Så han ringte oss en dag på måndag, 2 månader sedan, sa han för att nå han ska gå ut. Och då han hämtade sin familj och kom till Norge. Och nu han börjat och jobba som en pastor i Norge, passar på flyktingar, ukrainska flyktingar i Oslo och i Drammen området. Och han gör ett fantastiskt jobb, och han ska vara med oss och fortälla oss om historier, vad som föregår, vad som skedde och hur Ja. han ser situationen idag i Skandinavien. Och så sist är vi har Levi Svensson. Han är fantastisk medarbetare. Han jobbar egentligen som en texter, akkurat som dig, Henrik, en texterprogrammer Ja. från engelsk till norsk. Men också han är missionär i Romania, och så han engagerar sig och kona till och han var ju i Kiev sista veckan. Han också samlade en del medel och sände det till Kiev, och han jobbar tätt med också en del ukrainska flyktingar. Så ikväll, det fokus ska vara Ukraina och Moldova och vad Gud gör där. Och jag ville bara uppmuntra alla samman. Dere har varit så otroligt generösa. Vi har sänt nästan 340 000 kronor i februari och mars till arbete för pastor Viktor. Och vi är så tacksamma för alla de gåvor som kom. Verkligen. Och ikväll, vi ville också ta fokus igen. Vi vill gärna dedikera någon dag i maj att vi bara huskar på våra bröder och systrar i Ukraina och i Moldova, speciellt med till att bara stötta vad vi kan, stå med vad vi kan. Så jag vill uppmuntra dig ikväll. Bara ha en kopp kaffe, värm oss med hjärta. Det blir starka historier. Vi hör om olika städer, från Norrköping till Romania och i Stockholm och i Drammen. Det är flera byar. Men det är en ting som gör oss ett, och det är vi har en kärlek för Jesus, kärlek för de fattiga och Absolut. hjälpa de som är i nöd. Och så Henrik, callcenter är öppen så folk kan ringa eller kan också sända deras bönebegär där i de folk som står i callcenter. Och Precis. så med Swish, vi ska ha uppdatering var halvtimme av vad som föregår och vad som kom till Ukraina.
Precis. Väldigt bra. Det blir en fantastisk kväll. Jag gläder mig. Detsamma här. Ja, och då vi får mig och dig som vi gör det samman ikväll och så att vi hör mindre norsk och mer svensk och en del också en härlig blandning där. Snacka. En härlig blandning. Yeah. Och så speciellt när vi har pastor snackar engelsk, vi passar på att vi också tolkar det till svensk så alla Precis. Förstår vad det säger. Väldigt bra. Då vi får en sång och då vi går vidare i programmet. Vi syns sen. Ja, det är gott att ha New Wine lovsång. Det är fantastiskt att bara ta in på sin Guds närvaro. Men Henrik, vi startar detta med en fantastisk medarbetare och en pastor som är en god kollega. Och han är pastor Viktor Koljak från Moldova. Hej, ja, pastor Viktor. Hallå. Hej. Vi hoppas att du har sett dig på skärmen snart. Hello. Vi hoppas att du ser dig under skärmen. Hej, pastor Viktor. Hello. Yes. There we have you. Yes, very good. How are things going down now in Moldova? We have been hearing, we heard from you a few days ago, and we'd love to hear from you also on the situation and the update of the situation in Moldova and Ukraine. Så vi ska få lyssna till Viktor Koljak nu och få en uppdatering om hur det går nere i Moldavien och det arbetet som de gör där. So. Yeah, I can say the things going to get worse every day. Saker och ting håller på att bli värre dag för dag. We can feel the war is coming closer to Moldova. Vi känner hur kriget börjar närma sig Moldavien. Today they attack very bad Odessa, which is 2.5 hours away from us. Och idag så har de attackerat Odessa på ett väldigt kraftfullt sätt och det är bara 2,5 timmes bilresa från där de är. Yeah, this is the war is terrible. There is so many stories we have, you know, how the people suffer, how they hide in basements, in different places. Och det är, vi får ständigt höra från det här fruktansvärda kriget historier hur man gömmer sig och försöker skydda sig från kriget och hur man flyr den här platsen. And also a few days a day we had some attacks in Transnistria. This was the part of Moldova before. Och då vi också hört talas om att det varit attacker i den här staden som ligger nära Moldavien nyligen här. And this is like 1.5 hours from us. Och det är cirka 1.5 timmes resa från där de är. And many people they of the of Moldova, they run away to Europe. I didn't hear you completely there. Can you repeat what you said, Victor? Yeah, and we had the people who ran away already from that part of Moldova where we had some attacks in Transnistria. Det han säger att de har redan upplevt attacker i Moldavien och att människor har redan börjat att fly från delar av Moldavien där man har blivit attackerade. Yeah, people in Moldova also scared. We have few families from our church who are ready now these days to go out from country, but I think we will have more because of the war is coming closer to Moldova. Och kan säga här Viktor att många är rädda, många fruktar det som man upplever att kriget kommer närmare och flera i kyrkan har redan börjat att fly eller att man börjar planera på att ta sig därifrån för att det kommer närmare hela tiden. Yeah, and we still have around 100 people refugees from Ukraine. They are still staying here in our church. Och han säger att de fortfarande har cirka 100 stycken flyktingar
hos dem som bor i kyrkan och som de sörjer för och tar hand om. Yeah, we continue to serve them, to help them, and yeah, they are more than 2 months already staying here in our church. Och de fortsätter att ta hand om dem för att som vi vet så fortsätter kriget och det har varit 2 månader har de stannat i den här församlingen där. Yeah, this is not easy, but we do this as our ministry, serving these people, helping them. Maybe tomorrow we will be in such need. Nobody knows. Och han säger att det är en utmaning att ta hand om alla de här flyktingarna, men de känner att en del av deras tjänst, deras andliga uppdrag att ta hand om dem. Och vi vet inte riktigt hur framtiden ser ut här och hur det utvecklar sig. Officially in United States, in this magazine Times, they wrote about Moldova. Och i USA i tidningen Times så har de skrivit just om Moldavien. They said what the Russians have a plan to take over Moldova, then from Moldova to attack Ukraine, you know. Och tidningen talar om, Times talar om att Ryssland ska attackera Moldavien för att sen, i sin tur sen kunna attackera Ukraina utifrån Moldavien. You know, in Moldova we don't have any army, so we can't resist, you know, so they, if they come, they just take over because we don't have anything here. Och han säger att i Moldavien så har man ingen militär, man har ingen armé och man kan på det sättet då inte skydda sig eller stå emot fienden, så att om de kommer så kommer de. Yeah, we continue to trust God, we pray and we believe God will help us in this situation to go forward, to help other people and to continue to serve him. Och kan säga att vi fortsätter att förtrösta på Gud och lita på hans beskydd, eftersom det finns inget annat beskydd än Gud. Så att de kommer ändå att fortsätta det här arbetet att bistå flyktingarna i Moldavien. Yeah, we appreciate very much your support, your prayers. We feel this and it's a very big support and blessing for our ministry here in Moldova. Och de uppskattar verkligen våra böner, era böner och det stödet som vi förmedlar till dem. De uppskattar det väldigt mycket. Last Sunday I announced in our church the real situation and I said if some of you decide to go out, you afraid, just let us know, we will help you. Do not just run away, you know. Let us know, we pray for you and we help you maybe to find a better place. Så han säger här, Viktor, att han i söndags här under mötet så nämnde han vad han har hört talas om, att Ryssland är på väg mot Moldavien, attackerar Moldavien, och är det så att de är rädda och vill fly, så vill de också hjälpa dem, att de skulle informera dem om det så att de kan hjälpa dem i detta att fly. This week it's very very important for Russians this week. Denna vecka är väldigt viktig för ryssarna. Why is that, Pastor Victor? May 9, this is the victory day for the Soviet Union. They win the war like a second war, you know. Och det är en viktig dag för ryssarna 9 maj för att det är en högtidsdag där man firar minnet av hur man besegrade nazisterna under andra världskriget. You know, and what we can hear, what that was in their plan by May 9 to finish this war, to take over Ukraine and all the plans they have. Och vad vi förstår och hört talas om så har det varit Rysslands plan att ta över Ukraina så att man innan den 9 maj så att man då kan fira att det här intagandet. You know, now we are preparing another truck of humanitarian aid to go to Ukraine, but today we talk and we said maybe we don't go this week but next week because of the May 9. You know, it's something going to happen really bad these days in Ukraine. Yeah.
Och de har förberett idag en bil, en lastbil som skulle då föra förnödenheter till flyktingar och till Ukraina. Men på grund av att 9 maj närmar sig så har man avvaktat lite med det och väntar att köra dit kanske nästa vecka istället. Sunday we are going to have some people in our church from Mariupol. This is the worst place now in Ukraine. Och på söndag kommer att få besök av människor från Mariupol. Och som vi alla känner till så är det en plats som varit hårt utsatt av strider. Och de ska få besök därifrån. I can say you just one testimony. Jag kan berätta ett vittnesbörd här. One man, he was very rich in Mariupol. En man var väldigt rik i Mariupol. He wasn't Christian. Han var inte en kristen. You know, one day he just lost everything now because of the war. Och en dag så förlorar han förlorar allt han ägde och hade på en dag på grund av kriget. And one of his friend, he's Christian, and he called him and he said, "Can you come down to our church? He is the safe place. Just take your family and come here." Och han hade en vän som ringde till honom och sa, "Kan du inte komma ner hit till våran kyrka? Det är en trygg plats här. Ta med dig din familj." And he said, "I just jump into my car, put my family and drove to that church." Han berättade att han när han fick höra detta så bara han hoppade in i bilen tillsammans med sin familj och körde till den här kyrkan. And he said, "I didn't know what I am doing because I have never entered the evangelical church in my life." Och jag visste inte vad jag egentligen gjorde, för jag aldrig kommit eller varit i en kyrka på det här sättet tidigare. And when he entered the church, he go to the basement because that is the place where all the people gather now, not in the main sanctuary but in the basement to escape from the bombs. Så när han kom till den här kyrkan så gick han inte in på det normala sättet på våning, alltså på plan 1 eller på markplan, utan han gick direkt ner till källaren på grund av alla bomber. And he just go down there and he ask, "Do you have a Bible here? Do you have a Bible? Give me the Bible." Så han gick ner i källaren och han frågade efter en bibel. "Har ni någon bibel? Ge mig en bibel." And yeah, the people gave him the Bible. Och människorna gav honom en bibel. He find the quiet place and start to read, and he read all that day long until evening. He just read the Bible. Och han fann en liten vrå där han kunde vara själv, och han började läsa Bibeln, och han läste och läste hela dagen. Sent in på kvällen läste han sin Bibel. And that evening he said, "I just kneel down and I pray to God how I understood what can I do and I accept Jesus into my heart." Och senare på kvällen efter han hade läst Bibeln så gick han ner på sina knän och han bad om att få ta emot Jesus i sitt liv. And he said, I felt so big joy and peace I have never had in my life before. Och han vittnar om att han kände en sån glädje och en sån frid som han aldrig hade upplevt tidigare. And he started to share this with his friends, rich people. "Look what happened with me. I have peace. I lost everything, but I accept Christ. I have more than they had before." Han började dela detta till sina andra rika vänner och fast att jag förlorat allt så upplevde den här glädjen och den här friden. And they think he's crazy. They don't want to talk to him. And he said, "I'm not crazy. I know what is going on in my life. I'm not longer belong to all the, let's say, to this money. You know, I'm not addict to the money, but now I belong to God." Och de tyckte att han var konstig, att han hade förändrats på det här sättet, och han berättar här också att han upplevde att han är ingen längtan efter pengar mer som han hade innan, utan han hade funnit någonting annat som var mycket mer värt. He sent his family out from Ukraine. Now they are in Germany. Och han har skickat ut sin familj från Ukraina som de är nu i Tyskland. And we talked to him today and he want to find a way how he can
cross the border to come to Moldova first, and I invite him to come Sunday to our church to give a testimony. Och han har kontaktat Viktor och församlingen där, hur han ska kunna ta sig från Ukraina in till Moldavien och hur han längtar efter att få vittna i deras församling om vad Jesus har gjort i hans liv. You know, now we can experience these two things, two extreme. You know, from one side it's terrible, it's dangerous, it's a big fear in the people's life. From other side we can experience, you know, big miracles what God is doing today. Så det är liksom olika, man upplever två olika saker. Man upplever både kriget från ena sidan som är skrämmande, men samtidigt så ser vi också sidan från Gud som när man upplever mirakler och man får höra vittnesbörd hur Gud har gripit in på ett underbart sätt. I can say we live in this special time. This is the last time we live today. And really we need to be close to God because, you know, the situation is real. What we see with our eyes is very dangerous and it's very important. Och vi lever verkligen den sista tiden och vi behöver hålla oss nära Gud och ja, bara söka honom och vara nära honom i den här sista tiden. Men Pastor Victor, how can we pray for you? How can we help as Vision Sverige in this situation now? Så hur kan vi be, frågar vi Viktor här nu, för deras kyrka och det arbetet de står i Moldavien? Joakim. You know, every morning from 7 to 8 in the morning, all our church and refugees, we spend time with God and pray for protection, for safety, you know. We Amen. Don't want the war come to Moldova. We want to have peace in our country. Amen. Och varje morgon så samlas församlingen där nere tillsammans med flyktingar och de ber om Guds beskydd. De ber också att kriget ska ta slut och de här jobbiga omständigheterna ska ta slut. Yeah, and then we continue to serve refugees from time to time. We have new people come to us from Ukraine. We serve them. Some of them going to Europe. We help them find the way, the tickets, the transportations. Now I have some families, they want to get to United States. I call to some friends in United States, you know, how they can come there, how to do the documents. You know, it's like a lot of work to do with refugees today. Så man hjälper alltså fortfarande de flyktingar som har varit hos dem ett tag, men och hjälper också nya flyktingar som kommer att få en plats för dem att stanna. Man försöker också hjälpa flyktingar som vill ta sig vidare in i övriga Europa eller vidare till Amerika med biljetter eller hur de ska nu ta sig dit. Så man hjälper på flera olika sätt. You know, the people have different needs. You know, we help them with clothes, shoes, we help them with food, with medication, with some documents, you know, most of them, they have expired documents, not valid passports, you know, and many questions, yeah. Man hjälper de här flyktingarna, människorna på olika sätt. Man naturligtvis förser dem med mat och plats att stanna, men det kan också vara dokument. Man kommer till Moldavien med gamla pass till exempel, eller gamla dokument och kan inte resa vidare. Och då försöker man hjälpa dem att förnya dessa eller få tag på det. Yeah, this is our life today. You know, it's hard, it's not easy. We cry often to God, we pray to God, we fast, you know, because we want to survive. We want to continue to do what we are doing. Och så det här är våra liv idag. Vi fortsätter att hjälpa, vi fortsätter att ropa till Gud. Vi vill att fortsätta våra liv framåt. Och det är tufft, men vi får inte ge upp hoppet. We stand together with you and we pray for you, and here in Vision Sweden we are one with you in this, and even sometimes help is money and sometimes help is prayers, but it's both. In both we stand with you, so God will protect you and protect the families and the church. Thank you, I appreciate very, very much. Thank you what you are
very good with us. We feel your love, we feel your support, and it's very, very valuable for us. Thank you very much. Så Vision Sverige kommer alltså fortsätta vara med och stötta både på alla olika sätt vi bara kan och lyfta fram både bön och skicka ekonomiska möjligheter för dem. Och Viktor säger här också att de är väldigt tacksamma till er allesammans som har varit med och också fortsätter med och stöttar församlingen och människorna där nere. Pastor Viktor, thank you for your time. We will have you by the end of the program again. We really appreciate what you are doing and putting your life on the line. And we pray for protection, and God will protect you. Thank you very much. I appreciate it very much. Thank you. Amen. Amen. Yes. Henrik, det er veldig sterk å høre på Pastor Viktor. Det er ikke bare. Det han deler, de er nesten krig i Moldova, men de står på, og de prøver å hjelpe flyktninger fra Ukraina. Akkurat sammen med frykt som de kan leve gjennom, fordi det kan skje noe som helst. Og som han sa, denne uke er veldig avgjørende før 9. mai, hvis ting skal gå galt og russene kommer inn i Moldova. Vi ber at Gud skal beskytte dem. Vi ber at den galskap stopper, og vi ber at det ikke blir ødeleggelse. Og jeg ville bare appellere til alle våre seere i kveld. Vi vil gjerne fortsette å støtte Pastor Viktor og økonomisk, og sende dem det de trenger til å bare stå på i den situasjonen vi er i dag. Midt inn i mørke situasjon og krig og ødeleggelse, folk blir frelst, blir tatt imot Jesus og bare finne nytt liv. Og det er akkurat som Pastor Viktor sa, det er mellom det vanskeligste tid og verste tid, også noen godt, noen åndelig godt skjedde i menneskeliv. Så jeg ville bare oppmuntre alle til å være med og gi en støtte, sende en gave, så vi kan fortsette å støtte Pastor Viktor i Moldova. Men Henrik, hva slags følelse du sitter med nå etter denne intervjuet med Pastor Viktor? Ursäkta mig, jag hörde inte vad du sa där. Kan du återupprepa? Jesper, vad slags känsla, vad den känner du efter den intervju med Pastor Viktor? Ja, alltså det är väldigt starkt. Jag tycker det är väldigt viktigt att lyssna till en man som Viktor som verkligen befinner sig på plats. Vi i Sverige har ju fortfarande ett avstånd. Vi ser på TV, vi möter kanske vissa människor här och där som vi får någon typ av vittnesbörd från, men att höra någon som verkligen befinner sig där på plats, som har levt i detta nu i ett par månaders tid. Och det måste vi komma ihåg att det är 2 månader har gått, att vi inte liksom tappar fokus på något sätt, utan att vi fortsätter tänka på våra bröder och systrar. Vi fortsätter att på de sätt vi kan bara få vara med och hjälpa till. Att vi handlar vist med min tid, med er tid, med mina pengar, med era pengar i den här situationen. För det kunde lika gärna varit oss. Det kunde lika gärna varit jag och min familj som behövde fly, som behövde någonstans att ta vägen. Någonstans att få tak över huvudet, få mat för dagen, komma i säkerhet och... det berör ju ens hjärta på djupet och se också hur berörd Viktor är när han vittnar om den här mannen som förlorade allt på en dag och men mitt i allt detta så finns också Gud, så finns också någonting ljust och människor får dels möta Gud men också få se hans omsorg och hur visar Gud sin omsorg idag? Det gör han ju genom oss, det gör han ju genom du som tittar idag. Han kan använda dig att visa sin närvaro, att vara en hjälpande hand, att stötta till exempel Viktor och hans församling i det arbetet som är där. Så egentligen så är det svårt att beskriva med ord hur man upplever det. Men det är väldigt... Alltså det kanske är fort att vi bara ser på ting på TV och vi är färdiga med saken och vi går vidare. Vi bara ser på nyheter på kvällen och ser en del bilder och vi ser en del flyktingar kom till vår menighet och vi är så
happy for them, og vi er ferdige med det. Men når du bare sitter og hører med en pastor leve inn i dette 24-7, og bare gi sitt liv, og det gir bare et sterkt inntrykk at, at krig er ikke over. Det verste kan bare det som kommer. Og vi i Visjon Sverige ville bruke kanalen til å være en verktøy til å kommunisere hva, til våre brødre og søstre der i krigen, at vi er med dem, vi støtter dem, vi står med dem, vi ber for dem. Det er ikke bare en happening for en måned og ferdig med det, men alt vi kan gjøre til å mobilisere folk, til å forstå hvordan situasjonen er, og hvordan kan vi be og stå med dem. Precis. Yes. Da vi får en sang, og under sangen du kan ringe og gi din gave til arbeidet i Ukraina og Moldova spesielt, eller også sende med Swish til vi... la oss bare gjøre en konkret handling i kveld, at vi kunne bare hjelpe dem. Pastor Victor, med alle 100 flyktninger bor inn i menigheten. De trenger brød, de trenger mat, de trenger å passe på, de trenger å gå til sykehuset og passe på barn. Det er en fulltid arbeid, og de står på, og vi bare står med dem og hjelper dem alt vi kan. Og da vil vi gjerne dedikere i kveld til å gjøre dette. Og vi tror at dette er viktig å gjøre det. Ja, precis. För att ibland kan jag uppleva personligen att man blir lite frustrerad. Man vill så gärna hjälpa, jag vill så gärna göra någonting. Men hur gör jag det? Hur kan jag göra det? Men tillsammans med oss här på Vision Sverige så kan du verkligen vara med och göra skillnad för Viktor, hans församling, de flyktingarna tar hand om där nere med omgivning. Så var med här ikväll, det här är viktigt. Amen. La oss høre på en sang, og da vi fikser våre øyne til neste gjest etterpå. Kjære dere hjemme i Norge og Skandinavia, som dere ser så er vi fremme i Kiev. Og her er det blokker. Her ser dere hvordan blokkene er totalt ødelagt. Og som dere vet, menneskene som har bodd her, de som fortsatt er igjen her, de har det vanskelig. Vi har kommet her nå med 2 varebiler fulle av hjelp som vi skal dele ut til folk her. Tusen takk til dere som er med og støtter oss. Først og fremst de bønn, for det trenger vi. Man opplever stadig gangre, men tusen takk for at dere er med og ber. Og tusen takk til dere som også ønsker å være med og støtte. Vi kommer til å ta flere turer inn i Ukraina. Takk for dere som er med og støtter oss i dette arbeidet. Og Gud velsigne dere. Ja, det var Levi Svensen. Og han var i Ukraina siste uke. Han er en av våre medarbeidere her i Norge og jobber for Visjon Norge og Visjon Sverige. Og han bor i Romania, og vi skal få han senere på program. Men vi ser her nå, han var i Kiev og jobber med å sende traktor med masse mat og hjelpe og gå til de områder som er veldig ødelagt og bare gå der og hjelpe. Og Henrik, vi har fått en gave med 1000 kroner. Vi er så takksom at folk begynner å gi. Yes, så da vi begynner kvelden, og det vi støtter hva Gud gjør i Ukraina og i Moldova med Pastor Victor og som er Levi og hva han driver med. Og det er fantastisk at vi er ikke bare en kanal som bare snakker, men vi også tar en konkret handling, og vi bare extender our arms og prøver å hjelpe. Og det er vi å takke Gud at vi har de folket der nede, så vi kunne koble oss med dem, vi kunne støtte dem, vi kunne gi dem hva de trenger, så de kan gjøre den jobben. Eller hur, Henrik? Ja, det er fantastiskt kul at få vara med Vision Sverige i detta arbete. Att just i denna tid som vi befinner oss i, som en väldigt speciell tid, en tid som vi inte upplevt på sedan andra världskriget egentligen, att vi kan få möjligheten att nå ut med våra hjärtan, att påminna oss om att vi har bröder och systrar som nu är i Ukraina som behöver våran hjälp. Och alltså Jesus, han har ju redan gett sin kärlek till oss, och vi har fått ta emot den på ett underbart sätt. Men det är en sån glädje att den inte behöver stanna där, utan att man kan få ge den vidare.
att få vara en kanal av Guds goda. Man kan få vara en kanal av himmelriket här på jorden. Det är det han ber oss att göra. Att vi ska be att det ska ske här på jorden så som det gör i himlen. Och i himlen så sker det goda hela tiden. Där är försörjning hela tiden. Där finns alla förnödenheter vi behöver hela tiden. Men som sagt, som vi nämnde in. Ursäkta, Gaudat. Ja, väldigt bra. Och så bara måste bara beklaga och stoppa det. Men vi har fått någon speciellt. Och det är en gave med 500 kronor från Finland. Det är inte så ofta. Ja, kom stötta från Finland. Så tusen hjärtligt tack. Någon ska sticka 500 kronor från Finland. Och vi är så tacksam att från Sverige och från Norge, från Finland. Och vi bara sänder vår kärlek och stötta. Att vi står tillsammans och gör en forskjell i din situation. Jag hörde nu också, Henrik, att Andreas är klar. Du ska ta en intervju med han. Yeah. Så hvis han är här. Hej, Andreas. Hej. Roligt. Ja, detsamma. Välkommen till Stockholm Live här ikväll. Tack så mycket. Andreas, vem är du för de som inte känner dig? Jag heter Andreas Holm. Jag bor i Motala, jobbar där som pastor i baptistkyrkan och är gift med min kära Linnea och vi har 4 barn. Härligt. Hur länge har du varit i Motala? Vi har bott här nu i 1,5 år och i augusti blir det 2 år. Okej. Så det är lite nykomlingar fortfarande. Precis, men du är inte nykomling i din andliga tjänst. Du har jobbat som pastor under flera år. Och hur länge du har varit verksam? Ja, jag har ju tjänat... jag och min hustru, vi har varit aktiva i Gå ut mission i nätverket där. Jobbat med församlingsplantering och pionjärmission bland onådda folk. Under många år och vi har även jobbat som församlingsplanterare utifrån Ekumeniakyrkan. 10 år har vi jobbat i Söderköping och sen har vi varit 2 vändor till Thailand som missionärer också och 2 kortare sessioner. Senaste sessionen där skulle vi varit i 3 år till att börja med, men det så kom pandemin och lite annat så vi har varit där, vi var där igen. Ett knappt år, 9 månader. Och nu är ni alltså i Motala baptistförsamling och är verksamma där. Just. Vi har ju hört talas om att ni har ett arbete nu också för de ukrainska flyktingarna. Kan du berätta lite om det? Stämmer bra. Ursäkta. Vi fick ett nödrop faktiskt. Från Ukraina i början av pandemin. Och det var så att vi hade en koppling via en man i församlingen som heter Olof. Och han hade en direkt kontakt med en kvinna där från som samverkade med en grupp i Ukraina. Och vi fick ta emot ett 15-tal. Alldeles i början av den här flyktingvågen eller så som kom. Och, ja, det har varit en förmån för oss att få betjäna och visa Guds kärlek till de här människorna. Och de bor alltså i vårt sommarhem då, en bit utanför Motala. Så vi har en av våra 3 ska jag säga, ledord som vi har i församlingen är omtanke i en kärleksfull gemenskap. Så det är en av de bitarna har vi fått förkroppsliga som församling, att den här omtanken om människor, det har varit en förmån för oss som församling att få ta hand om de här människorna. Hur har responsen varit från församlingsmedlemmarna, tycker du? Ja, men det har varit väldigt god faktiskt. Det flertalet som har verkligen öppnat sina hjärtan för de här människorna. Det är mestadels kvinnor och barn så, som har kommit. Och, det är väldigt många som har bara åkt ut till dem, mött dem, tagit tid med dem. Och,
Så det har verkligen fått bli kärlek i praktisk handling på så många sätt. Kristi kärlek så som har. Så det, församlingen har liksom verkligen tagit de här till sina hjärtan, både i bön och i omtanke på många sätt. Så det är härligt. Har ni upplevt några samtal att de har berättat vad de har varit med om i Ukraina? Jo, men där man har fått höra en hel del och självklart så är det många bitar svåra för dem att dela. Och en kvinna, hon blev intervjuad av den lokala tidningen här, Motala Vadstena tidning. Och mitt under intervjun där så, under tiden när de lämnade Kiev så var vi i bön för den här gruppen på ett speciellt sätt. Vi kände det att nej, men det här, vi måste verkligen be om Guds beskydd. Och den här kvinnan, hon delade en berättelse som var väldigt speciell. Hur de sitter på det här nedsläckta tåget då, som skulle ta dem från Kiev ner till Polen helt enkelt. Och där under liksom den här färden, så när de har liksom fått stänga ner sina mobiltelefoner och ljusen och så är släckta på det här tåget, så ser de och hör helt plötsligt hur det kommer två plan som kommer emot dem. Och de och ser hur de här planen avlossar raketer mot tåget. Mm. Och de bara ropar högt till Gud. Och de här missilerna missar liksom tåget. Och det går precis över tåget på något sätt. Och de ser det som ett Guds mirakel, Guds beskydd. Samtidigt så sitter vi här i Motala och ber för deras resa. Så det här har varit ett vittnesbörd för den här journalisten. Tyvärr kom det inte med i artikeln det här, att det här verkligen var ett Guds beskydd, ett mirakel. Att de här två missiler liksom verkligen missar planet. Eller missar tåget på det här sättet. Men Gud är god. Gud tar hand om de här människorna mitt i deras extrema nöd. Så. Han gör ju det. Det var ju lite grann som vi talade om med Viktor här innan från Moldavien, att han upplever vittnesbörd att både som är tuffa men också är ljusa vittnesbörd. Att mitt i det här jobbiga som händer i lidande, i nöd, i flykt, så finns det också sådana här vittnesbörd hur Gud har gripit in, hur han på det här sättet styrde bort de här raketerna, eller att människor har fått möta Gud, människor har blivit frälsta och man har fått uppleva människor som också, som ni gör, tar emot dem och visar kärlek. Så mitt i det här mörka så kan man ändå finna strålar av ljus på något sätt om man ser Guds omsorg i det hela. Det har varit lite tal också om att det just mycket är kvinnor och barn som kommer. Hur upplever du det med samtalen med kvinnorna där? Är det mycket bön för männen som är kvar och strider? Hur upplever du det? Det finns ju en ständig liksom, de lever ju och bär ju deras släktingar, män och familjer så konstant. Alltså de har ju den här, deras sinnen är ju ständigt påkopplade mot det som händer där borta. Så är det. I det här läget så, de flesta av dem vi har är ju Kiev och den regionen där, förorterna då runt Kiev. Så flera av dem har faktiskt, ja, det är ju en lite lugnare situation just i Kiev. Så, vilket är positivt så, va? Men sen är det ju så att de vet ju inte vad som händer. Det är ju ständig beskjutning, va? Sådär. De följer ju allting, liksom konstanta flödet av nyheter och alla rapporter. Och de skickar till en personliga meddelande till oss sådär och liksom bilder på det som har hänt just i deras region då, liksom mycket runt de här hemska, ja, massakrerna som var i Butcha och de här, det är ju deras hemtrakter liksom. Sådär. Ja, fruktansvärt lidande, men samtidigt så är Gud närvarande och de här personerna är ju också troende och sådär. De har Jesus med och de är ju aktiva på våra gudstjänster. Det har blivit en
berikande för oss som församling. Vi har en kvinna från Moldavien hos oss som går in och översätter till ryska och sådär och sådär. Det är härliga. Härligt att ha dem hos oss i gemenskapen. Det är väldigt berikande för oss som församling och på alla sätt. Precis, ja, det är ju den ljusa biten på något sätt, att man får en kontakt med de här människorna, bröder och systrar, och man kan dela Jesus tillsammans även om det är en tuff situation naturligtvis. Hur ser en dag ut för baptistkyrkan med eran gård där med flyktingarna? Ja, alltså det har ju börjat komma igång med svenska undervisning och en rad olika aktiviteter och så. Men vi som församling, vi har många som verkligen drar och hjälper till i att köpa in mat och sådär. Och sen är det ju lite speciellt vatten där ute. Många kör ut vatten till den här gården eftersom det är gashaltigt vatten. Det ligger lite utanför stan här. Ja, men det är ett stort engagemang hos flera. En man i församlingen har gjort ett jättejobb när det gäller aktiviteter och så för barn. Och liksom att hela tiden söka på något sätt aktivera och hitta meningsfull sysselsättning och sådär. Men det går framåt sådär. Och som sagt, det är mycket tårar och det är mycket, mycket sånt i samtal och så. Men det är en välsignelse för oss som församling att få. Och få göra det är absolut det. Det kostar på och det är många som lägger mycket tid. Så det kostar på, men samtidigt så berikar det. Mm. Det vi har sett också är ju den här kopplingen till många här i stan. Det har varit väldigt positivt. Människor som har liksom hört av sig till församlingen och sagt, men vi vill göra någonting, vi vill hjälpa, vi vill vara del i det. Så det har blivit en härlig koppling till staden också. Och vi firade Valborg ute på den här sommargården då. Nu i Valborgsmässoafton, hade en stor brasa där. Och människor kom från staden. Det var alla möjliga som vi då fick dela evangeliet med. Och att det finns ett hopp i Jesus. Så det är berikande. Och det ger möjligheter också när man väl tar ett steg och gör något sådär. Gud välsignar det. Våra steg i tro och sådär. Och steg i kärlek som egentligen. Sådär. Precis. Ja, vi kallar det att älska våra nästa. Och det blir väldigt synligt på det här sättet. När vi sträcker oss ut och vi tar emot våra ukrainska bröder och systrar naturligtvis. Finns det någonting som du skulle vilja säga till våra tittare här ikväll angående Ukraina och hur vi ska ta emot dem? Ja, Jesus han ger oss många ganska tuffa utmaningar faktiskt. Det har ni gjort för en av mina minsta, det har ni gjort för mig, säger Jesus. Så det är klart att det finns en lön att få för det vi liksom gör. Och ibland kan man känna själv alltså att det finns mer jag kan göra. Sådär. Men det finns en välsignelse att sträcka ut en hand, det gör det. Och ibland kanske man är rädd för vad det är. Liksom att, nej, men jag kanske inte vågar, det kanske blir för stor kostnad och sådär. Men Jesus han var själv flykting, han blev mottagen i Egypten. Så det finns någonting gott i, tror jag, att sträcka sig ut på olika sätt. Och ibland är det den här att man kanske tar, det var ju som ett steg i tro för oss. Men ska vi verkligen våga säga ja? Liksom. Kom en hel last med 15 personer och vad har vi ens möjlighet? Men vi, på något sätt i ledningsgruppen så när vi hade samtalet några stycken, så bara kände vi i våra hjärtan. Men vi måste ta steget, vi måste våga och vi på något sätt. När man väl bryter lite med den där rädslan. För rädslan vill jag ofta säga. Nej men priset blir för högt. Nej men låt någon annan ta det. Och låt någon annan göra det. Men det är en välsignelse att våga ibland gå emot rädslan. Och kanske bara öppna hjärtat. Och göra det man känner sig liksom manad till. Så det. Våga ta steg. Och ibland kanske det var. Nej men man kan vara med på ett litet hörn. Kanske kan vara med och liksom uppmuntra och
ge pengar och så på olika sätt och be. Bön förändrar. Det är många ukrainare som jag har hört, de säger be, be, be för Ukraina och så. Bön gör skillnad. Precis, bön är också handling. Så, och minst lika viktigt som att vara med och ge praktiskt. Vi är jättetacksamma och glada till dig Andreas att du vill vara med oss ikväll och dela vad du och ni och er församling gör i Motala. Det är en uppmuntran för oss alla, inspirerande för oss alla. Man behöver inte alltid veta exakt hur man ska lösa allt eller ha svar på hur man ska gå tillväga, bara man börjar agera på något sätt. Och vi tar med oss detta starka vittnesbörd från dig Andreas och den uppmuntran i det arbete som ni gör i Motala för våra bröder och systrar från Ukraina. Så tack så jättemycket till dig att du vill vara med oss ikväll Andreas. Var välsignad. Var välsignad. Guds välsignelse. Så vi återgår till Gaudat här. Gaudat, är du med oss? Där har vi Gaudat. Men vi hör inte Gaudat. Jag hör inte dig Gaudat, så vi kanske får gå till en sång här medan vi jobbar med uppkopplingen med Gaudat. Så vi återkommer strax och gå ingenstans utan vara med och lyssna till den här lovsången. Var med och ge in till det arbetet som vi gör nu och stöttar i Moldavien just för de ukrainska flyktingarna. Så är vi strax tillbaka med nya gäster och uppdateringar. Välkomna tillbaka. Ja. Jaha, här är han med helt plötsligt. Ja. Okej. Okay. Då väntar vi med sången. Sång eller? Okej, okay, men det är bra. Så Henrik, det jag bara sa att det är fantastiskt att se att vi har folk i Moldova och också i Sverige här som i Moldova de hjälper flyktingar och här i Sverige också i Motala och ta emot flyktingar och det är en dugnad som vi ser på norsk och alla kan vara med. Vi vill bara tacka Inga 300 kronor, Anita 100 kronor och Karin 1000 kronor. Så vi är så tacksam för de gaver som kom. Och vi vill gärna fokusera ikväll på ukrainsk flyktingar och bara ge lite mer möjlighet till att du ska vara med oss. Och ge din gave så vi kunde fortsätta och hjälpa de som är i nöd. Och vi tror att det ska vara en fantastisk kväll vidare. Vi har pastor Viktor efter den sången, en pastor från Kiev. Han har varit i Kiev i många år och nu han flyttar vidare till Norge och ska jobba med oss och hjälpa de fattiga, hjälpa ukrainska flyktingar i Oslo området. Så vi kan få en sång och vi kommer tillbaka under sången. Vi har call center open. Du kan ge din gave och stötta arbetet i Moldova med pastor Viktor. Irene Andersson, fantastisk lovsång som bara ger oss glädje och följa Guds salvelse och Guds närvaro här, eller Guds smörje och Guds närvaro här i Sanne, Norge och i Stockholm, Sverige tillsammans ikväll. Yes. Då Henrik, nu vi ska ha med oss en fantastisk Guds man och det är första gången vi ska ha han på kanalen på Vision Sverige och det är pastor Viktor. Och han är från Kiev och bodde i Kiev i många många år. Are you with us now, Pastor Viktor? Yeah, I'm here. Praise the Lord. Amen. Så Pastor Viktor är med oss här. Okay, Pastor Viktor, this is the first time for you to be with us in Vision Sweden. So we welcome you. Thank you very much. Thank you. Så vi välkomnar pastor Viktor här. Det är första gången han är med oss. Can you tell us a little bit about yourself, who you are and how do you grow up so we can get to know you a little bit? I am a pastor Viktor Petrenko and I was born over there in Ukraine and my background in the beginning was Presbyterian, then Pentecostal, then fire of the God and power of the Holy Spirit.
Så pastor Viktor är han alltså född och uppvuxen i Kiev, Ukraina, och har då också fått möta Gud och varit i tjänst i Ukraina. You're welcome, Viktor. And yeah. And growing over there under communism, under the great power from Soviet Union, we always was praying and praying. Så han växte upp alltså under kommunismen i Sovjetunionen och haft den uppväxten, växte upp under det, men han har också då också varit i bön också över detta. And when we moved to United States 1988. Han flyttade till USA 1988. I went to the Bible school, Living Word Bible Institute in Canada, Manitoba. Så han då gick på bibelskola, Word of Life, eller Livets ord, i Manitoba, Kanada. Because I was so hungry for Word of God. För jag var så hungrig efter Guds ord. And after a while I went to the mission back to Ukraine, opening churches, doing crusades over there. Så efter det sen så bibelskolan så reste jag tillbaka till Ukraina och var med, gjorde mission och jobbade i kristet arbete där med crusades och stora events kan man kalla det för. And once this was happens to me very very strange things because it was so first time in my life. Så sen hände lite annorlunda saker i mitt liv för första gången i mitt liv. Whole pastor, many pastors over there in Kiev, they was together to saw American preachers on that video tapes. Ja, många pastorer i Ukraina var samlade för att lyssna till amerikanska pastorer. And they showed so many preachers, Ole Roberts, Jimmy Swaggart, and so many preachers over there. De visade många. De visade många pastorer från Amerika som Oral Roberts eller Jimmy Swaggart till exempel. And on the end they put it some very funny guy by the name Rodney Hart Brown from Africa. Och sen så presenterar de också en kille från Afrika, Rodney Howard Brown, som är en predikant. But as you know, after Bible Institute I was very very watchful. All kind of strange wires and you know all this stuff. Efter jag gått på bibelskolan så var jag väldigt försiktig med nya saker som jag blev presenterad för. And I was what they was watching just a little bit to find out what that kind of fire or new age or something's going to strange over there in the United States. Så jag var liksom försiktig med att försöka se så att det inte var någon typ av New Age eller någon konstig eld som pågick i USA. And I also was like, amen, hallelujah, we are watchdogs, we are very, very careful about all that stuff. Och jag har alltid varit på vakt och försiktig med nya saker som dyker upp. Like church watchdogs, church watchdogs. Ja, så att man är på vakt för nya kyrkor, alltså man vaktar sin kyrka. Even I don't agree with this kind of laughing Rodney Hart Brown invite Adonica to say what God done to you something, and she got mic and start laughing like crazy, her wife. Alltså vi var inte så där speciellt för det här med att skratta som händer ofta i den här pastorns möten. Men när hans fru då skulle prata i mikrofonen så började hon också skratta. Over there is around 10-15,000 people on the stadium and all of them is laughing. Och vi var på den här stora stadiumet som eller arenan, och det var 10-15,000 människor där och alla skrattade. And I thought it's some kind of hypnosis or some kind of power, strange power from demon or devil
was touching all of them. Och det här var helt nytt och främmande för mig, så jag trodde först att är det här någon typ av masshypnos som sker? Besides I was judging here, judge them. Och jag liksom alltså dömde ut but efter mitt sinne och min tanke vad jag såg. But I didn't know that I was laughing. Och jag märkte inte att jag skrattade, eller jag skrattade på insidan. Från mitt inre. Yeah. And it was so amazed and I heard the voice of God. Och det var så fantastiskt, och jag upplevde att jag hörde Guds röst. This is what you was looking all your life. Och det var någonting som jag hade sökt efter hela mitt liv. And it was like heaven here around you, inside of you. It was like experience from Almighty God about real power of anointing. Ja, det, jag fick uppleva en väldigt stark smörjelse, en väldigt stark närvaro som var helt runt omkring mig. And they shut off this video right away. Och de stängde av den här videon. And start talk about all kind of teaching and theory about this stuff. Och de började tala om en viss undervisning och olika teorier om detta. But for me was main things. Men för mig var det var huvudsaken är att fånga elden. Solnichko idi включи розетку. Ah, вона включена. It's okay. For me it was main things to keep that things and hold to that things because I was like not afraid, but I do not want to lose that what I have inside. Och det viktiga för mig efter denna upplevelse var att behålla detta som jag kände inombords, att det fick bli kvar. And they start talk all kind of things, but I went to the bathroom. I no need to go to the bathroom, but I went to the bathroom. Och de började tala om vissa undervisa om saker och ting där, men jag behövde inte gå på toaletten, men jag gick till toaletten. To check up if still there this joy, unspeakable happiness. Bara för att undersöka och kolla efter, är den här glädjen kvar här inne? Because I was even I was like a missionary and I was doing very good in evangelizations and do crusades, but inside it was so many all kind of pressures from the pastors or many things was on that time on me. Och under den tiden, jag var ju både missionär och jag gjorde crusades, men samtidigt så kände jag en väldigt press, en tyngd inombords från andra pastorer. But in that moment everything was off out from me. Men i den stunden så blev det en förändring, en förvandling. And I was so joyful and happy in my inside and I start to think in how to get this man. Och jag var så glad, och efter detta så var jag ändå så glad och lycklig på insidan, och jag började fundera på hur jag skulle få mer ut av detta, eller få tag på den här pastorn, predikanten. I got to United States, got to Carpenter Home Church there in Florida. Så han reste till USA, till Florida. And Pastor Rodney was praying for all pastors over there. Och han besökte den här pastorn, Rodney Howard Browns kyrka, med tillsammans med andra pastorer. I was gone right away. I'm going to break my head, but it was some kind of pillow or soft very nice things was because well I was like but okay. It was soft and nice. Nobody was there. Och under den heliga andes kraft så föll han. Men det var som att han landade på en kudde. Han landade på någonting mjukt. After this experience, everything is okay.
Och efter den här erfarenheten eller upplevelsen så har allt varit okej. Bra. I find out that anointing will break everything. Jag har förstått att smörjelsen bryter varje ok. Det bryter allting. Without anointing and his grace, it is hard to work for Jesus as a minister. Och utan smörjelsen är det svårt att jobba för Jesus och ha en andlig tjänst. And that anointing will provide everything, open the doors everywhere. För den här smörjelsen kommer att förse allt som jag behöver eller vi behöver. Den kommer hjälpa till att öppna dörrar där vi ska gå in i. And especially I would like to say one thing on the end that we have very very interesting time right now. Och jag vill avrunda och säga att vi är i en väldigt väldigt speciell och intressant tid just nu. Because whole world goes to next phase to sustain this in this world. Och det är som att världen går till nästa steg, nästa fas just nu. As you know, all this vaccination epidemic, whenever vi har pandemier, the war in Russia, vaccinationer, vaccineringar, och vi har invasionen av Ukraina. Shortage of food in future and all this kind of collusion is on the way. Och det liksom finns, börjar bli brist på olika förnödenheter, på olika matvaror. But as you know, whole Bible was always, when you read the Bible, always was prosecutions, killings and all kind of temptation or very bad things to that church. Men om vi läser Bibeln och läser om församlingen så har det alltid varit en förföljelse. Det har alltid varit ett tryck på församlingen. Mm. And even for 2000 years is church still alive. Men fortfarande efter 2000 år så lever kyrkan fortfarande. Församlingen är verksam och lever. And even now all Christians must be hungry and be thirsty for anointing. Och vi kristna måste fortsätta att vara hungriga och törstiga efter Guds smörjelse. No, they say that they are frozen hos Pastor Victor. Men la oss bara ta en sång och vi minns när vi bara prövar få honom tillbaka igen. Men också jag vill bara tacka alla som gav allerede. Det är flera som gav. Jag ska bara läsa fort. Det kom 2000 kronor på sms och 500 kronor. Så vi kom upp till totalt 5000 kronor för Ukraina. Vi är så tacksamma för detta. Och vi bara ber att dere ger med glädje till Moldova och Ukraina. Så vi kan hjälpa Pastor Victor nede. Och vi kan också göra vad Gud kallt oss att göra. Så vi ska ha en sång. Och under sången vi ska pröva att försöka att få Pastor Victor en gång till. Och hvis inte vi går vidare i programmet. Men vär med oss, bara ge stötta. Det är mycket jag kan göra och det är möjlighet nu att du kan vara aktiv, visa en handling, hjälpa Pastor Victor och göra en stor forskjell in i Ukraina och speciellt i Moldova med 100 flyktingar som allerede in i menigheten hos Pastor Victor. Amen. Tusen hjärtligt tack för alla som gav under sången. Bodil 500 kronor, Nina 200 och Lena 500. Och Westberg 200, Gunnil 500 och vi är upp till nästan 6000 kronor. Tusen hjärtligt tack. Vi är så tacksamma för varje gave som kom. Vi hoppas att mer och mer kan vara med oss så vi kan vara en välsignelse. Det är bara en bibelsprincip. När vi välsignar vi är och så är välsignat tillbaka. Och när vi ger, vi också, när vi så och så förgir. Och det är väldigt viktigt att den tid vi har nu att vi står samman och gör en skillnad för flyktingar i Moldova speciellt. Och så vi har med oss Pastor Victor. Pastor Victor, I just want to ask you about what happened. You had a big church, you had a big building, you have a TV ministry, you have a lot of people coming in the church, and then suddenly the war started and everything went dark and everything went crazy. Many people died. It was really kind of an experience that we I've never experienced that here in Scandinavia. Can you tell us about
the situation, what happened just before the war and under the war, and how you ended up now in Norway. Okay. Nobody was waiting. The Putin and military were there in Ukraine from Russia. Det var ingen som förväntade sig att Putin skulle skicka militär in från Ryssland in till Ukraina. Because he promised all every evening, sometimes 2-3 times per day, to not go to Ukraine. För han lovade praktiskt taget flera gånger om dagen att han inte skulle gå in i Ukraina. It's for example, it looks like it's not polite to compare. Devil came to steal and destroy, but not anybody waiting for that destruction and war. Det står ju i Bibeln att djävulen kommer för att stjäla, slakta och förgöra, men det var ändå ingen som riktigt hade förväntat sig detta scenario, att detta skulle ske. But before the war is started, God told me that it's going to be war. Men innan kriget startade så upplevde jag att Gud sa till mig att det här kriget kom. Even I was watching all kind of prophecy from United States in Ukraine and in the world. Och jag har lyssnat till och tittat på olika profetior om från USA och även från Ukraina. They prophesized that there will be peace, nice prosperity and blessing. Och alla de profeterna och profetierna sa att det skulle vara fred och välgång och hälsa. But when I heard from the Lord that that's going to be war in Ukraine from Russia. Men jag hörde från Herren att det skulle bli krig i Ukraina från Ryssland. I start to preach about how to get more anointing to sustain in war. Så började jag predika om och studera om att ha mer smörjelse just under krigstid. And even if it was 2 weeks of war. Ja, även efter 2 veckor av krig. Even all kind of bombs was bombing all around our home or studio where I was preaching. Och hur bomberna föll runt omkring vårt hem där jag bodde och TV-studion där jag predikade i. But we was continued till everything was gone. Men vi fortsatte att vara kvar där. Vi fortsatte att predika där tills allt var borta. Church spread all around the Europe, some to United States, but they scattered all over the world now. Ja, och många har flytt och spritt sig ut nu över Europa och utöver USA från Ukraina. And when it was bombing beside you, no windows, very cold, and you laying on the bed. Och efter bombningarna så fanns det inga fönster kvar och det var kallt när man låg i sängen. You heard very powerful explosion one side. Och man hörde kraftfulla explosioner på ena sidan. Another bigger one on another side. Och en ännu större explosion på andra sidan. And I am laying over there and thinking about. Och jag ligger där och tänker på. How is God creator start to talk? Hur kan Gud skaparen tala? These bombs is nothing. De här bomberna är ju ingenting. Because anointing inside of you. För att smörjelsen som är inom oss. The power of God's kingdom. Alltså kraften ifrån Guds rike. Give you hope, faith and happy. Och ger oss tro, hopp och en glädje. And with me was around 9 people who left in that building because all town was destroyed. Och vi var ungefär 9 personer som bodde i den här byggnaden för hela staden var praktiskt taget förstörd. And those brothers and sisters was watching my faith. Is it some kind of fear I show my faith, or I don't care about this explosion, their explosion, there?
Och de här personerna där, de fick bevittna den tro som fanns i mig, att jag inte brydde mig om bomberna som föll runt omkring. And we find out one thing, that if it's drone flying over somewhere in the sky, drone, like aeroplanes. Om det är en drönare som flyger, vi lärde oss det, om det är en drönare som flyger över oss på skyn. After that we got gifts of bombing. Efter det så fick vi alltså bomber över oss. Then we find out one thing, brother. Då fick vi kom vi på någonting. Aluminium foil. Att aluminium folie. To put inside. Och lägga i telefonen där, som man gör. Nobody know where you. Så kan ingen se var du är. Så de här drönarna kan inte veta var du är någonstans när du döljer din telefon, din mobil i aluminiumfolie. And after we had these cell phones inside. Efter vi har gömt våra mobiltelefoner i aluminiumfoliet. They start bombing all around us, but not close to us. Så fortsätter de att bomba, men det var inte nära oss, utan det var längre ifrån. And my dear friend and brother Jan Holvold was calling me from Norway. Och min kära vän Jan Holvold ringde mig från Norge. I'm so glad and so happy for this, my beloved, my brother. Och jag är så glad över min kära bror att han ringde mig. And also I get so many phones from United States and from other countries to escape from this disaster. Och även telefonsamtal från andra länder, även från USA, som hörde av sig till mig. And I heard some kind of bombs, small bombing around there and far and further and closer. Small bombing. Och jag hörde lite mindre explosioner, mindre bomber på avstånd. And I heard from God, the voice was like here, not inside, inner voice, it's like outside voice. Och jag upplevde att jag hörde Guds röst på utsidan, inte på insidan utan på utsidan. They gonna to test chemical phosphorite weapon that town, Irpin. Att Ryssland skulle prova de här kemiska fosforvapnen i den här staden. Some kind of chemical bombs. Någon typ av kemisk bomb. And I look on watch on the wall. It was 3:30. Can you repeat that, brother? I look on the watch. It was 3:30. Okay. On night. Jag tittade 3:30 a.m. Jag tittade på klockan och den visade på 3:30 på morgonen. I gather all of them and said, "We going now. Doesn't matter if they are bombing." Och jag samlade människorna runt omkring med det och sa att vi måste lämna nu. Det spelar ingen roll om det är bomber ute, så måste vi lämna det här huset. Few people was scared a little bit because it's really scary, brother. Believe me, it's really, really scary. Ja, det var väldigt många av dem var väldigt rädda, för det är verkligen skrämmande när detta pågår runt omkring dig. We put 9 people in one car, regular car. Vi placerade 9 personer i en vanlig bil. And start to move to more to the military, to Russian occupied side. Och vi försökte köra emot did you say towards the Russian? A little bit toward to Russians because every bridges, every road was broken, exploded, and no roads, only holes, trees, roof on the roads. You cannot drive easily. You'd be like all around. Tvungen att köra
mot de här ryska militärerna. And while we was driving, we saw people, some naked people, some get crazy or lost, so just walk, even explosion, even bombing, they just walk because they are, you know. Ja, och vi såg flera människor som var mitt i detta som pågick där, och en del de bara gick helt normalt. Det var som att de hade rent mentalt stängt ut det vad som pågick. And we came to the bridge. It was very narrow bridge, walking bridge to the river. Och vi kom till en bro, en väldigt smal bro som var vid floden där. But we prayed and said, let's go, doesn't matter if it can hold this car. Och vi bad och vi bad om att den här bron skulle hålla när vi körde över den här bron. And we ran on the steps of the bridge, and after bridge we almost turned out on the steps. On steps there and after. Okej, så när de försökte köra där så var det olika som steg eller trappor på något sätt. De kommer över krönet där och det började gå ut för. It was narrow walking bridge, regular to walk across the river. Alltså det var en gångbro däröver. And we just come to the bush. Och vi kom to the bush. Vi kom till om det är en skog eller någon typ av dunge där. And we meet group of soldiers there. Och vi möter en grupp soldater där. And we are so happy that this is Ukrainian soldiers. Hallelujah. Och vi blev så glada att det var ukrainska soldater som vi mötte där. But we start to talk, hello our brothers, hello. Och vi sa hej våra bröder, hej på er. But we realized that here was Russian flag. Men helt plötsligt såg vi att där har vi en rysk flagga. And they pulled to each of us the gun or American guns and asking for the passports. Och de drog fram sina vapen och hotade oss där för att vi skulle visa våra pass. But just before we met this group of soldiers. Men precis innan vi mötte den här gruppen soldater. I gave my passport to my wife. Så gav jag mitt pass till min fru. And they was asking, give me the passport, give me the passport. Everyone must show the passport. Och de frågade hela tiden, ge oss passen, ge oss passen. Och alla behövde visa sina pass. And only me left, whom not showed the passport. Because I know if I showed my passport US, then I'll be meet angels already. Så, och jag visste det att om jag visar mitt pass, jag var den enda som inte hade visat passet än, och jag tänkte att visar jag mitt pass, då får jag nog möta änglarna snart. Eftersom det var ett amerikanskt pass. They heard in there are that some kind of command, go out because they're going to start bombing this place. Och då uppfattade det som att de fick något kommando i sin hörselsnäcka. De hade kontakt med någon annan kommandosoldat där och sa att ni måste lämna platsen för det ska bombas. And they scared and ran away from us in different sides all around and said to us, get out from here because we like going to kill you. Get out from here. Get out. Run away. And they run by themselves also all over lay down, but we run on the road. Så soldaterna när de hörde detta så började de springa åt alla håll, och de uppmanade Viktor och hans vänner där att också börja springa, för snart kommer det börja bombas här. And by the grace of God. Och genom Guds nåd. We are in Norway. Så är vi nu i Norge. I'm so thankful to my brother Jan Hanvold and Inger. Jag är så tacksam för min bror Jan Hanvold och hans fru Inger. And especially for those brother and sister who is a partners of that ministry.
Och speciellt för de bröder och systrar som är partner med denna ministry. Because this is only God's grace and mercy on us. Det är bara Guds nåd att han hjälpte oss hit. And I believe those people who saw in that ministry Vision Norge jag tror verkligen att de som är med och sår in och i detta hjälparbete med flyktingarna kommer få uppleva en välsignelse. Because it's so many salvation, real salvation this North Vision do and great things. För att genom också Vision Norge och Sverige så är det många människor som får uppleva frälsning och räddning. I give praise the Lord. Give highest praise for this company, for this North Vision, for this brother Jan Hanvold, Inger and all group who working for him. I so blessed because God gonna bless them, all of them. Och jag är så tacksam och känner mig verkligen välsignad över Vision Sverige, Vision Norge och de som arbetar och med Jan Hanvold i spetsen naturligtvis för det arbetet. Pastor Victor also we are praying that you can also start an Ukrainian ministry in Oslo and in Drammen in Norway, so God will send you here to Norway to take care of a lot of Ukrainians that they need spiritual leadership. Yeah, it's so amazing how God provide for the people, how he do his will on God's people. Det är så fantastiskt också att se hur Gud leder och tar hand om hans folk. We now planning to open the church in Drammen and Oslo for Russians. Så just nu så är vi på gång att öppna församlingar i Oslo och i Drammen för ukrainska folk och för ryska folk. We visit those Ukraine centers. Vi besöker de här ukrainska centren. Encouraging people, praying for the people because they are lost. Och uppmuntrar dem att be för dem, för de är verkligen vilsna. When I start talking about Jesus, that I am a pastor, I'm going to open the church, they crying. När jag berättar för dem att jag är en pastor och ska öppna en kyrka, så gråter de. Because it is hard for them that I am after 30 days of bombing and alive and happy and anointed. Det är så uppmuntrande för dem att ha en pastor som har kommit ifrån kriget och har smörjelse och är nu där. Very good, Pastor. And I believe that we almost get out of time. We have 1 minute. What is on your heart to tell us that? How can we pray for the situation? The best things, brother, it's belong to the Christian, to the body of Christ, to all of them. Det bästa är att vi kan tillhöra Kristi kropp, Guds församling. To pray in the spirit. Att be i anden. And be hungry to have real and close relationship with Jesus. Att vara hungrig efter att ha en nära och riktig relation med Jesus. Because tomorrow nobody knows what kind of bombing will be there or there or there whenever. För vi vet inte vad som kommer hända imorgon. We're gonna pray in the spirit. We're gonna to connect our spirit with Holy Spirit. Vi ska be i anden så att vi connectar oss, kopplar oss samman med den helige ande. And Holy Spirit will change government in Russia, government in Ukraine, all soldiers from both sides. Holy Spirit will do great job. Och den helige ande kan förändra både de styrande och de som regerar i Ryssland och de som styr och ställer i Ukraina. Amen. Because thank you, Pastor Victor.
Because it's like time, we still have two more guests coming in, but thank you so much for coming with us tonight, that we got to know you a little bit, and you'll be with us more in the future. And we pray that God Amen. Will use your presence in Scandinavia to bless Ukrainians and Scandinavians. Amen. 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 Of course. Amen. Amen. God bless you. And take care. Thank and you. We pray for you. God bless Thank you, Victor. Thank you very much. God bless. Thank you. Amen. God bless. Det var veldig sterk å bli kjent med ham. Vi brukte litt tid med ham fordi han bare deler sitt hjerte. Og bare, det litt en kontrast med Pastor Victor i Moldova, som veldig presset. Og vi står med han, og vi ber for han, og vi samler penger til å støtte sin tjeneste. Og så samtidig, Gud tillater den andre Pastor Victor fra Kiev, kom inn til Skandinavia og jobbe med ukrainske flyktninger her i Skandinavia. Og vi også støtter dem til å starte en menighet inn i Oslo og Drammen, og tjene de folk som forlatt med damer og barn som bare alene. Og det som viktig, Henrik, at vi i Visjon Norge og Visjon Sverige, vi står ikke passiv, men vi prøver å aktivere vår tro, enten i Moldova med den nødsituasjonen som der, eller her i Skandinavia med Pastor Victor, som aktiverer og åpner døra for han, så han kan også tjene folket der. Og når du sende din gave til Visjon Sverige og Visjon Norge. Det er på en måte vi bruker de midler vi har til å bare spre evangeliet, støtte Guds arbeid i Moldova og Ukraina, også her inne i Skandinavia. Mm. Det fantastisk sterkt å høre Pastor Victor hur de befinner seg i denne krigszon, og hur bomber faller på høyre og på venstre sida. Men at Gud er der, och mitt i detta oljud så talar Gud. Han upplever hur Gud talar till honom att lämna huset, och han agerar på det, och man får se hur Gud leder dem ut ur Ukraina, och nu är han i Norge och får starta församlingar att ta hand om sina bröder och systrar i Norge istället. Och även då för de som kanske är från Ryssland och Ukraina. Det är ju fantastiskt. Och så, och vi ber att vi har i Vision Sverige, vi har arabisk och farsi och serbokroatisk och somalisk och spansk. Det är var dag, 2 timmar var dag från 12 till 2 med repriser 12 till 2 med midnatt till att nå invandrare i Skandinavien. Och vi ber över att kan hända att vi adda också ukrainsk och russisk, så det blir också den åttonde språk. Så be med oss att vi kan landa på detta. Vi vill inte bara göra detta bara för det är morro, men eller göj, men vi vill gärna detta. Vi känner att det är många folk som är sultna. De är öppna för evangeliet. Absolut. Vi har gjort detta med somalska halvt år sedan. Och Gud bara, vi hade bara en tegn att vi kan inte starta ett nytt språk så långt vi har inte har en person som följer upp. Så på arabisk, vi har pastor Merzik Botros. På farsi, vi har Fuad och David. Och på somalska, vi hade ingen, så vi har inte gjort något. Till vi fick kontakt med den härliga äktepar i London. Och nu vi följer att med Pastor Victor kommer in, kan henne kan starta process att vi kör en timme i uke med ukrainsk. Så nå folk in i Skandinavien. Så det är mycket att göra. Och det är fantastiskt att stå i Guds arbete. Det är Gud kallt oss till att inte frykta och inte bara stoppa och tro att Gud genom, selv om det är mörkt, selv om det är vanskligt, Gud har en väg. Och han redde Pastor Victor, och han är med de andra Victor Kuliaka i Moldova. Så stå med oss, vi ska få en sång. Och under sången jag uppmuntrar dere till att ge en gave till arbetet som vi driver med på Vision Sverige och Vision Norge till de flyktingar i Skandinavia och också i Moldova. Och efter sången vi har med oss Levi Svensson, och han är också en av våra medarbetare. Så det blir en liten blandning av känslor. En härlig känsla, en trång känsla, men så är det idag. Världen är inte svart och vitt. Det är det, och det vi må bara aktivera vår tro, och nu vi har möjlighet, vi må bara inte vara rädda, men vi bara hoppa in i möjlighet och hjälpa folk i den situation. Vi hör på en sång under sången Call Center Open. Ge din gave. Flera gaver kom under Pastor Victor. Ge en gave och stötta arbetet som vi gör i Vision Sverige.
Tusen hjertelig takk for alle som ga gave allerede, som sendte melding med Swish. Vi har også callcenter open. Du kan også gi med Giro. Vi har Anita 200, Agne 300, Eva 300, Berite 500, Ulle 500. Og det vi er nesten opp til nesten 8900 så langt, bare for Swish. Og det vi er så takksomme for dette, og vi tror at hver krona kom, vi bruker det mest mulig måte til å velsigne hva Gud gjør i Moldova, i Ukraina og her også i Skandinavia. Det er den tiden vi har, vi tror at det er en tid for å så, for en tid å så i Guds rike, en tid til å være med og bygge Guds rike. Og mer enn noensinne, det er behov ute, og vi kunne være en bønnesvar til mange ute i Ukraina og i Moldova. Akkurat nå jeg har med meg Levi Svensen, og han er norsk, så det blir et norsk del her. Og det er Levi, veldig kort, kan du fortelle oss hvem du er, og hva du driver med, og hvorfor du er i Romania? Ja, først og fremst takk for at jeg fikk være med dere i kveld. Jeg heter Levi Svensen og er fra Norge, og jeg og min kone, min fru, vi flyttet til Romania for 7 år siden, og her bor vi som misjonærer, og vi har et arbeid her i Transylvania, hvor vi drar rundt og med gaver til fattige mennesker, og så har vi et misjonshus hvor vi har møter, og der har vi hatt mennesker som har blitt døpt og som har blitt frelst, mennesker som har fått den hellige ånd, og vi ser arbeidet gå fram, og vi er veldig takknemlige til Gud. Samtidig så jobber jeg også for Visjon Norge, for vi, ja, vi er misjonærer. Vi er ikke sendt ut direkte fra en menighet, men vi er misjonærer, så jeg har jobbet noen år som sosialarbeider i Norge, og nå jobber jeg for Visjon Norge som tekstoversetter og fra Romania, ja. Og det er vi veldig takknemlige for. Og da du tekste programmene, men også du engasjerte deg i Ukraina, og du gikk til en reise i Ukraina siste uka. Vi ser de bildene ute der i Kiev. Fortell oss hva vi ser nå, så vi kan få en forståelse. Ja, her i Romania så har vi godt kjennskap med de som bor sør i Ukraina, for de snakker rumensk, de snakker både rumensk og ukrainsk, og vi har vært hos dem flere ganger og besøkt dem og støttet arbeid som de har for funksjonshemmede. Og sammen med de søsknene våre, pinsene som bor sør i Ukraina, så dro vi og reiste inn til Kiev. Og det dere ser her nå på disse bildene, det er fra vi var der nå forrige helg, det er 8 dager siden. Da var vi der i Kiev, og dere ser ødelagte bygninger, men som dere også ser så gikk vi rundt. Vi har på oss sånne gule vester, fordi vi fikk reise inn som hjelpearbeidere, og vi hadde 2 varebiler fulle av matvarer som vi delte med disse menneskene. Og det var så sterke inntrykk å være der, og vi kunne snakke direkte med de menneskene som hadde opplevd krigen. Våre søsken, de oversatte, fordi vi snakket på rumensk, og de oversatte til ukrainsk, og vi snakket med dem, og det var mennesker som fortalte at fienden hadde kommet, de hadde gjemt seg nede i kjelleren, fienden hadde kommet og stjelt alle tingene fra husene deres, alt av verdisaker, og de hadde bare gjemt seg for å spare livet sitt, og andre hadde hørt eksplosjoner, vi så store krater og hull i bakken, rett ved siden av blokkene deres, og til og med mennesker som hadde blitt slått og voldtatt, og det var til og med barn som hadde opplevd at foreldrene deres hadde dødd, så naboene hadde nå tatt over foreldreansvaret, sterke inntrykk, men midt i det hele så kunne vi vitne om Jesus, og at Jesus er større enn døden, Jesus er større enn alt, og det var så godt, og de ble rørt i tårer, mange av de gråt, og de var så glad for det vi kunne gi dem av mat og klær, og det vi kunne gi dem av ord om Gud, om Jesus, at Jesus er håpet som går over død, over liv. Jesus er håpet for evigheten. Fantastisk. Men Levi, når dere går der midt inn i elendighet og krig, hvordan dere som en menighet i Romania opplevde det?
Ja, vi var 6 personer fra vår menighet i Romania, og ingen av oss har tidligere, før denne krigen her, så ingen av oss vært i et land med krig, og det var en veldig sterk opplevelse. Men som sagt, fra vår menighet så har vi allerede sendt ut 2 varebiler tidligere. 2 ganger så har vi sendt ut, og det her er nå den tredje gangen vi sender, og denne gangen så dro vi helt inn til Kiev, helt inn til de berørte områdene. Og det var veldig sterke inntrykk, og det å se disse menneskene og høre om de vonde opplevelsene de fortalte. Men som sagt, vi besøkte også en pinsemenighet der i Kiev, og de også var aktive med. De matvarene vi ikke fikk delt ut til folk, de leverte vi også til denne pinsemenigheten, som da leverer det og distribuerer det videre til mennesker. Så det var sterke inntrykk. Hva er det største behov som du ser videre? Hva er det største behov i denne området? Ja, altså, det er behov for mange flere turer, sånn å dra inn med matvarer til de berørte områdene. Våre søsken, de har vært til og med nå, så har de vært i Krakow, der var det enda mer berørt. Men, og hver gang de reiser inn, så tar de med seg flyktninger tilbake. Og da, våre søsken i Ukraina, de har menighet, de driver og bygger en menighet, den er ikke ferdig, og i den menigheten bor det nå flere flyktninger, så de også trenger midler til å bygge ferdig denne menigheten for å kunne ta imot enda flere flyktninger, for de bor i et mye tryggere område nærme grensa til Romania. Og vi også her i Romania, vi ønsker å bygge og kunne være en ressurs for de menneskene som også har kommet hit til Romania som flyktninger. Så det er store behov på alle plan, både de som er igjen i de rammede områdene, og de som har kommet som flyktninger. Men du snakker også om at du fylte en lastebil med mat og kjørte det inn i Ukraina. Ja, stemmer. Hvor mye det koster å ha en lastebil som? Nei, det er klart du kan tenke deg, det koster masse. Og nå har bensinprisene og dieselprisene har blitt dyre overalt, også i Norge, men også her i Romania. Og her i Romania så er dieselprisene nå nesten like dyre som i Norge. Og det er kanskje greit for nordmenn med annerledes lønninger, men her så er det vanskelig å kunne frakte diesel, holdt opp til å frakte lastebil, det koster, transporten koster, å fylle, jeg vet ikke hvor mange turer vi har vært på butikken, vi har kjøpt masse pakker med vetemel, med maismel, ris, og ulike matvarer, tørrvarer som holder seg lenge, hermetisk, boksmat, vi har vært så mange turer, folk ser rart på oss og tenker, er dere redd for at krigen kommer hit, eller? Men vi sier nei, vi skal gå og hjelpe de som lider. Og vi har hatt ofte 4-5 handlekurver etter hverandre. Så det er klart dette koster. Men med Guds hjelp så går vi fremover. Amen. Men du vet, du har ikke en antall hvor mye det en lastebil koster til å fylle det med mat? Nei, si 30 000 kanskje med... Nå, man må sette seg ned og regne sammen. Ja, Ja. Hvis jeg setter meg ned og regner sammen, alt sammen med diesel og alt sammen, men ja, det koster. 30 000 kroner, ja. Men skal dere ha flere turer videre i fremtiden, eller det er bare en gang? Vi ønsker å ta mange turer fremover nå, og de turene hvor jeg ikke får vært med personlig, så sender vi andre fra menigheten. Så vi ønsker å kjøre flere turer. Det kommer til med en av våre brødre fra Ukraina, han kommer nå til fredag hit for å hente enda en ny transport. Så vi sender så det, stadig inn. Til å ha det veldig konkret for vår serie, for å fylle en lastebil med transport, det koster rundt 30 000 kroner til å bare ha den bilen går og distribuere mat til folk inne i krigområdet i Kiev. Er det trygg for dere til å reise inn gjennom passkontroll og sånt til Kiev? Ja, så lenge vi har dokumenter om at vi er en hjelpeorganisasjon som drar med hjelp og bistand, så har vi lov til å reise inn. Da blir vi ikke stoppet på noen måte. Så det er helt i orden. Så det eneste er at de kan ikke garantere for vår sikkerhet så lenge vi er i landet. Men det Gud garanterer for vår sikkerhet. Amen.
Ja, Levi, siste ord før vi går videre. Du er misjonær i Romania, og Gud ga deg en kall til å være i Romania med familien, men også du ser frem til å hjelpe i Kiev med folk inn i krigsområdet, og du brenner for å ha, og som vi ser på bildet her, gå til det mest ødelagte området og gi mat til de folk som trenger. Hva sier du til vår seere i Visjon Sverige som siste ord? Ja, takk for at dere er med i bønn, og takk for det dere er med og gir. Og som Gaudet nevnte, så er vi også misjonærer her i Romania. Her også har det kommet flyktninger. Det har vært barn som har kommet, som har fått nye foreldre også her. Foreldreløse som har fått nye familier. Og også arbeidet her som vi gjør ellers. Og det er mange som tenker at krigen kanskje også kan komme her. Nå ser vi at i Moldova også så skjer det ting. Og man har ingen sikkerhet for morgendagen. Så takk for at dere også er med og støtter arbeidet her i Romania. Vi drar til og med rundt i områdene her i Transylvania og gir mat. Og vi står på, uansett hvor det er behov, så står vi på. Takk til dere, alle seerne som er med og gir. Må Gud velsigne dere rikelig. Levi, tusen hjertelig takk at du har vært med. Hilse familien. Vi ber for deg her. Vi er så takksomme at du er med oss i Visjon. Misjonfamilien, og vi ber for deres fremtiden at dere også kan få flere lastebiler og hjelpe de som er i krigsområdet i Kiev. Takk for det. Gud velsigne dere. Ja, det er sterk uttrykk i kveld. Det vi ser Moldova med Pastor Viktor, og vi ser den andre Viktor Shevchenko her i Norge som også hjelp av de folk de fattige der, og Andreas Holm som også passer på de folk som er i Motala, og med Levi nå i Romania som også aktiv hjelper folk i vi prøver i kveld til å vise deg en bilde av situasjonen og hva kan vi hjelpe med, og hvordan kan vi være en apparat til å hjelpe. Gud kalte oss til å være en løsning, og hver eneste kroner som kom, vi bruker dette til best mulig måte til å støtte den situasjonen som vi er inn i situasjonen. Levi konkret kommer med at det er 30 000 med en lastebil. Det er mye penger, men hvis en menighet, en forsamling, føler ok, dette er en god arbeid, vi vil gjerne å støtte en lastebil fra Romania til Kiev. Ta kontakt med oss, så vi kan koble dere med Levi, og vi kan jobbe og hjelpe dere, så vi kan gjøre en forskjell. Men nå vi skal ha en sang, og vi har en siste gjest med oss. Det er Andreas Mishko, og da han er egentlig ukrainsk, som fant seg, han måtte handle fort fordi familien sin var i krigområdet, så han fikk en buss og kjørte hele veien til Polen, hentet familien og hentet dem til Norrköping. Og nå han er i nytt situasjon med familien, og da han sikkert kan gi oss oppdatering om hvordan er situasjonen inn i krigsområdet nå. Så vi får en sang, og under sangen du kan fremdeles ta kontakt med Callcenter eller gi din gave under sangen med Swish eller med Vips hvis du hører fra Norge, så vi kan også velsigne folk i krigsområdet, og vi kan til sammen gjøre en forskjell. Kjære dere hjemme i Norge og Skandinavia, som dere ser så er vi fremme i Kiev, og i Kiev her er det blokker. Her ser dere hvordan blokkene er totalt ødelagt. Og som dere vet, menneskene som har bodd her, de som fortsatt er igjen her, de har det vanskelig. Og vi har kommet her nå med to varebiler fulle av hjelp som vi skal dele ut til folk her. Tusen takk til dere som er med og støtter oss. Først og fremst i bønn, for det trenger vi. Man opplever stadig gangre, men tusen takk for at dere er med og ber. Og tusen takk til dere som også ønsker å være med og støtte. Vi kommer til å ta flere turer inn i Ukraina. Takk for dere som er med og støtter oss i dette arbeidet. Og Gud velsigne dere. Velkomna tilbake, kjære venner. Vi har en trevlig kveld her i kveld, der vi har fått ha ekstra fokus på situasjonen i Ukraina. Vi har fått tala hittills med mycket intressanta gäster. Och vi ska fortsätta våran kväll med att prata med Andrej Mishko. Jag välkomnar dig, Andrej. Är du med oss?
Jag är med er. Hej Henrik. Hej Andrej, kul att se dig igen. Tack så mycket, kul att se dig. Du har ju varit med oss tidigare och berättat om din familj i Ukraina. Hur du fick tag på en buss och fyllde den full med grejer och åkte ner och hämtade din familj vid gränsen till Polen där. Hur står det till med din familj idag? Ja, vad ska jag säga? De har varit här i Sverige snart 2,5 månader. Mm. De bor hos mig fortfarande i 2 månader har bott. Det är rätt omständigt. Den resa som vi hade, som många andra, eller de flesta flyktingar har gjort, resan från kriget i Ukraina till trygga Sverige, den slutar inte här när man kommer hit till Sverige. Det återstår väldigt många bekymmer, många saker som måste ordnas och fixas. Så det är inte bara att fly kriget. Det finns de flyktingarna, precis som min familj och många andra, alla flyktingar måste jag säga, de möter väldigt stora bekymmer och problem även här i Sverige, tyvärr. Så lugnet blir inte här. De finner inte det här lugnet som de hoppades på. Men vad är det för problem som de känner att de möter när de kommer hit? Mer specifikt. Ja, allt. Myndigheterna, Migrationsverket, långa förhandlingstiderna. Krångligt att få bostäder. Enormt krångligt. Ännu krångligare att få daglig ersättning. Och när man väl har fått en daglig ersättning, då den är 61 krona eller 71 krona i undantagsfall, men 61 krona per då för en vuxen person. Språket, lär sig språket. Och det som alla flyktingar vill, att börja jobba och hitta. Så det är rätt dåligt med det här faktiskt här i Sverige. Mm. Jag måste säga att många flyktingar är, eller en del flyktingar väljer att åka till andra länder, som till Tyskland. Där är i varje fall daglig ersättning större än här i Sverige. Men en del flyktingar till och med väljer att återvända till kriget i Ukraina. Jag har pratat med en kvinna med ett barn som har autism och sockersjuka. Och hon var så deprimerad, hon säger att jag väljer att nästan åka tillbaka till Ukraina och jag struntar i det i kriget. Men jag känner mig ändå hemma där, för att här jag har svårt att få hjälp med myndigheterna. Så kriget inte slutar när man lämnar Ukraina. Mm. Ja, jag kan tänka mig att det är en ovisshet man går och bär på. Hur ska det ordna sig med allting? Hur ska min framtid bli och hur kommer den se ut? Så jag kan tänka att det är många olika känslor man går igenom, men speciellt just ovissheten. Är det något ovissheten du känner? Ja. Och att man känner sig utlämnat av myndigheterna. Mm. Jag måste säga ett stort, enormt tack och alla välsignelser från Gud till alla privata personer, till alla vanliga svenskar som volontärer, som stöttar. Utan den vanliga svenska människa skulle aldrig funka, människan skulle aldrig klara. Det är tack vare er alla människor som på eget vilja, på eget liksom behag stödjer flyktingarna med mat, med bostäder, med kläder, med allt. Jag känner massa familjer i Norrköping och runt omkring i Jönköping som stödjer människorna med egna medel, resurser, med egna hem och hus. Men myndigheterna, kommunerna, det är skamligt. Det är väldigt... Är det att de inte har en beredskap för det, eller är det en ovillighet? Hur upplever du det där? Jag tror det både både ovillighet kanske och tröghet, alltså seghet, byråkrati. Som till exempel Norrköpings kommun har utannonserat en tjänst som de ville
som du ville ha inom kommunen för en månad sedan eller drygt en månad sedan. Anställa en person som kan ta hand flyktingar i Ukraina. Det skickades 300 ansökningar till Norrköpings kommun. Efter en månad, drygt en månad, man formiderade: tack för att du sökte tjänsten, vi anser inte att behovet finns längre. Ja, det är människor tufft. Människor kommer dagligen med bussar. Jag ser, jag läser, jag hör. Människor kommer till Sverige varje dag. Och Norrköpings kommun anser att det inte finns behov längre. Mm. Ja, det är otroligt. Så att, men som sagt, tack vare alla vanliga människor, kristna och inte kristna, alla människor, det värmer. Jag ber verkligen Guds välsignelse över alla som sträcker sina händer till, till flyktingarna. Vi glädjer oss mycket med dig att du fick möjligheten att få din familj att komma och vara nära dig, att komma bort ifrån själva krigszonen. Vilket område var det din familj kom ifrån igen? De kommer från Kharkiv. Kharkiv. Det är östra Ukraina, precis. Det är den staden som just nu beskjuts återigen. Det har varit lite lugnare de senaste dagarna. Folk börjar återvända till det normala, som de kallar det för. De börjar vänja sig vid det. Det exploderar någonstans på stånd, men de försöker städa och ordna livet. Några återvänder till Kharkiv, men jag befarar och många andra att kriget eller anfallen kommer att återupptas eller kommer att identifieras igen inom en kort tid. Vi är rädda för det här. Har du familj och vänner kvar i det här området? Ja, jag har mina släktingar som är kvar i den staden. Och sen jag har mina vänner, mina kristna bröder och systrar som från min församling, baptisk församling i Kharkiv, som är kvar där. De försöker hjälpa och köra för identiteter, hjälpsändningar till behövande. Och mina släktingar som ringer och berättar hur det är i Kharkiv just nu. Jag tror inte jag frågade dig när vi pratade med dig senast. Hur var det att komma till gränsen i Polen och möta människorna där? Ja, det var ju... Ja. Det är som att man kommer till en sån spelfilm som inte på riktigt. Många människor, bilar, massa kläder och grejer som finns överallt och volontärer. Och till och med sorgligt nog, vi möter även människor som försöker sko sig på den här tragediet, på sorget. Människor som vill ta hjälpsändningar och sno liksom, och ta det till kanske affärer och sälja eller allt. Och det är det som man möter, att man hamnar i någon spelfilm, att man blir en del av den här filmen samt som man tittar utifrån på det som händer. Människor som bara kommer med väskorna, med hundar, med slitna människor, trötta. När jag möter min familj som kommer från tåget som åkte från Lviv till Przemyśl. Deras resa tog nästan en dygn. 12 timmar åkte de, satt de på tåget. Trötta och utslitna människor. Det är hemskt att se det här. Ja. Var det inte så att de fick sitta och vänta på tåget i nästan 18 timmar? Ja, du sa. Ja, precis. Det var ju runt sånt, 18-12 timmar de suttit på tåget. Som i vanligt fall, resan tar ungefär en och en halv timme. Och de satt över 12 timmar, eller 18 timmar, just det. Jag har rätt. Det är hemskt. Och det är fortfarande människor. Så jag har haft kontakt med en familj med 10 barn och 2 vuxna som var på väg från Ukraina. Också deras resa tog ännu längre tid än mina föräldrars resa. Och de fick vänta på olika stationer inom Ukraina och sen i västra Ukraina och sen i Polen vänta. Och till slut
kom de nu till Malmö bara i, tror jag, söndags, eller kom de till Malmö. Mm. Och nu vet de inte var de ska bli placerade. 10 barn. Mm. Den minsta 3 år gammal. 2 vuxna människor kan in språket, kan in liksom hjälp. Så. Ja, det är en otrolig omställning, som du säger. Först få uppleva det fruktansvärda som pågår i Ukraina. Sen samtidigt det fysiska påfrestningen också att ta sig därifrån. Och sen komma till ett annat land och försöka få någon typ av liv och plats och försörjning. Det är svårt att tänka sig in i vilken press och kraft det tar från människor. Alltså. Men så är det. Som den här familjen med 10 barn, de sitter och väntar nu. Vart kommer de bli skickade? De vet inte. Kanske till Boden, till norra Sverige. Kanske ännu längre bort. Jag vet inte. Till någon kanske någon flyktingförläggning. De vet inte var de ska hamna med sina barn. När de kommer få sina papper. När kommer de få försörjning så de kan börja landa någonstans. Inte skapa ett liv. Nej, landa först. De är fortfarande hänger någonstans i luften. Mellan himlen och jord. Så jag brukar säga att de här 9 helvetes ringar som Dante har skrivit, de återstår att uppleva för människorna här i det trygga Europa, tyvärr. Så det är så sorgligt att människor till och med väljer att återvända till Ukraina. Och det är hemskt. Det är hemskt, verkligen. Hur tycker du, och det är skamligt för Sverige. Ja, faktiskt. Det känns väldigt tråkigt att få höra detta, naturligtvis. Men hur tänker du, Andrej, framåt? Vad kan vi göra bäst? Hur kan vi handla fortsättningsvis eftersom vi inte riktigt ser något slut på den här krisen än? Nej, men som jag sa tidigare, ni alla, vi alla, alltså ni svenskar som hjälper människor och i andra länder, vanliga privata människor, ni gör redan väldigt mycket. Och hur långt kan ni klara av det? Hur länge kan ni bära den här? Jag vet att människor öppnar sina hem för främmande människor, men hur länge kommer ni kunna få hos sig människor som är främlingar, kanske 3 månader, 4 månader, 1 år, hur länge? Alltså, det är inte mycket att begära från er, men det är myndigheterna som måste förbättra sig. Det är staten, det är kommunerna som måste bli snabbare på att ta beslut och agera. Jag vågar inte säga, jag får inte säga, jag vill inte säga någonting om privata människor, för att ni redan gör alldeles för mycket och ni gör alldeles för bra jobb redan nu. Det är bara att be till Gud och försöka påverka politikerna och kommunen hur de ska agera lite snabbare. Men sen när det gäller hjälpsändningar, det är också, jag tycker, jättebra när ni hjälper till Moldavien och ni vet punktinsatserna som ni gör. Och det tycker jag är rätt viktigt och bra, för att när man skickar hjälpsändningarna till människor eller till någonstans som man inte vet, det är lite riskabelt, för att jag börjar få de här rapporterna från Ukraina att en del hjälpsändningar hamnar i fel händer. Det här humanitarisk hjälp, kläder, mat, det börjar säljas i butiker. Det börjar säljas på marknaden som ska vara gratis. Och det känns inte bra, det känns väldigt dåligt. Nej. Men när man gör liksom punktinsatser, när man vet församlingarna, när man känner till organisationer som hjälper och kontroll, det är jättebra. Ja, vi bär fortfarande Ukraina, dina bröder och systrar, i våra hjärtan, i våra böner, och kommer naturligtvis fortsätta med så mycket vi kan och orkar, precis som du säger, att fortsätta stötta och hjälpa. Samtidigt så delar vi din glädje att du har din familj nära dig. Och vi önskar att de ska kunna få
anpassa sig på det sättet som ni önskar och komma in i vårt samhälle här i Sverige. Så tack, tack så mycket, det är viktigt. Det är viktigt och värdefullt för allt, alla förbönor och allt som ni människor gör och alla gör. Det är väldigt det är tröstande och det gör en sån trygghet inom bort när man vet att det finns människor som bryr sig och önskar och sånt. Och som sagt, utan er till hjälp skulle det aldrig fungera, aldrig skulle fungera. Tack så mycket Andrej för att du tog dig tid och ville vara med oss ikväll. Tack Henrik. Och dela. Tack allihopa. Mm. Så får du hälsa din fru Marina så gott också. Tack så mycket. Tack ska jag ha det. Tack så mycket Andrej. Tack. Vi ska gå vidare med en sång. Och om vi inte har Gaudat med oss just nu. Det har vi inte, utan då gör vi så att vi... Och det har vi Gaudat. Kolla, där är han. Jag sitter och hör på. Han är väldigt, väldigt spänd. Väldigt viktig och vad han säger. Och det bara rör till mitt hjärta vad han säger. Att det är viktigt att satsa på privat nödhjälp också. För det går från församlingar och det är det som vi bränner för. Ja, självklart, myndigheten ska göra massa ting och det ska sörja för att sätta ting till rätta för folk som kommer i Skandinavia. Men... vi som är kristna, vi som är troende, vi har ansvar till att hjälpa och vi har ansvar till att visa nästa kärlek med praktisk handling. Och tänk ikväll Henrik, vi såg på pastor Viktor i Moldova, vi såg på Levi i Albanien, i Romania och Kiev och vi ser på pastor Viktor här i Norge. Vi har riktiga kontakter som de medel som kommer går rätt till deras händer och där vi sörger för att det blir inte sålt i butiker men de tingarna går rätt till folk som de tränger. Mm. Det är det som vi brukar tv, vi är inte bara en tv-kanal som bara har en kommersiell tv och entertainment, men den tv, den är en apparat, den är en verktyg, så genom tv vi kunde facilitera nödhjälp och facilitera hjälp till de fattiga och de som är i nöd. Så för sången, vi ska ha pastor Viktor med oss från Moldova som sista hälsa ikväll. Jag vill bara uppmuntra er. Ge en konkret handling ikväll. Jag vet inte hur många ser på kanalen ikväll. Kan en 100, kan en 1000, det vet jag inte hur många som ser på program nu. Men hvis du bara alla kan bara swisha en 100 kronor eller 200 kronor till att hjälpa Ukraina och skriva Ukraina/Moldova. Så vi kan bara vara med i dugnad, det är en norsk ord, att vi kan stå samman och bara välsinga folk ikväll. Så bara under sången, låt oss bara visa nästa kärlek och bara swisha en gave, en enkel gave. Kanske Gud kallar dig till att ge 1000 eller 500 eller 10 000 eller 100 kronor. Så vi kan tillsammans göra forskjell ikväll. Eller hur? Amen. Absolut. Är vi eniga i det? Vi är eniga i det. Både Norge och Sverige och Finland hörde vi tidigare idag också. Amen. Så i Norge vi kan göra det med Vips. Och i Sverige vi kan göra det med Swish. Och i Finland du kan ringa på telefon. Men nas under sången göra en konkret handling. En konkret Swish-kampanj. Att vi bara alla kan bara öppna deras Swish. Skriva ett Swish-nummer där. Och då ge en gave till Vision Sverige. Samtidigt med Vips kan göra det. Så Henrik, du kan leda din swish under sången och jag kan följa upp med din vips så vi kan göra en konkret handling till att välsinga det ukrainsk flyktning. Så hör på en sång och vi kommer tillbaka snart. Syns snart. Halleluja. Amen. Ja. Yes, då vi bara tänkte att göra något väldigt konkret Henrik för vi har pastor Viktor och be med oss till slut och där är vi göra en konkret kampanje, det kan flera gaver under sången med Swish och där du kan leda oss hur du kan göra det och kan bruka din egen Swish för jag har inte Swish, jag bor i Norge. Ni har Vips i Norge, yes, eller hur? Yes. Men i Sverige så har vi Swish och det gör vi ju genom våran mobiltelefon. Och då går man till sin app, Swish app och trycker swisha och sen på mottagare. Ni har ju gjort det här förut, så det är ju en enkel grej. Och så skriver man bara in då swishnumret
Och jag ska läsa det för er. Det är 123 218 0743. Det står också på skärmen framför er. Så ser ni Vipps-numret. Ja. Eller Swish-numret. Ja. Är det Vipps i Norge och Swish i Sverige. Och så trycker ni in det. Beloppet. Och skriver Ukraina på meddelande. Och så trycker ni bara Swish. Så har ni varit med och bidragit till voilà. Arbetet för ukrainska flyktingar i Moldavien och mera. Så välkomna att vara med nu. Ja. Hvis alle har gjort det, det vi er så takksomme at du har gjort det, det er allerede flere som kom allerede mens vi snakker nå, og vi er så takksomme for alle de gaver som kom. Jeg kan lese veldig fort, og det er Ingmar 500, Bent 200, Eva 500, Frank 200, Henry 100, Yvonne 3000 og Elise 100, og jeg tror vi krysser over 10.000 kroner. Jeg må bare telle det. Men da, hvis vi gjør det sammen, da vi står sammen, da gjør det en forskjell i Moldova. Vi ville bare ha en begynnelse av mai, dedikere. I går var fri 1. mai, og vi hadde en reprise med Donald Bergegård, men i kveld, vi tenkte første dag i mai, vi vil gjerne dedikere det til Moldova og Ukraina, til å dele vårt hjerte med. Jeg vet ikke om Pastor Victor er med oss på linken, så vi kunne ha den siste hilsen med han. Pastor Victor, du er her. Victor, you are with us, Pastor Victor. Yes, good evening again. Yes. Pastor Victor, we are so thankful that you are standing in the fight, and we have 10 minutes left in the show, but we really want to have some minutes with you to encourage you and to pray for you, and to also that you know that you have a big family in Scandinavia standing with you. I'm praying with you, and you guys are not alone. We pray for you daily, and you're doing a fantastic job. You are standing in the front line, and you don't run away, but you're standing there and you're doing God's work. Yeah, I would like to add one more need, if it's possible. Yes, jag skulle väl lägga till lite till, om det är möjligt. We talk with one pastor from Kiev. Vi har talat med en annan pastor från Kiev. And he shared the biggest need they have now. Och han har delat med oss deras största behov de har just nu. He said they have so many teenager girls now from these villages. De har många tonårsflickor från dessa byar. From these villages which was attacked, taking over by Russian army. Som var attackerade och invaderade och övertagna av de ryska trupperna. They was abused sexually and now they are pregnant. Och de blev våldtagna och sexuellt utnyttjade och de har nu blivit gravida. And he's saying we don't know what to say to them. They are pregnant. They know to do the abortion is sin. But they hate the baby they have inside. Problemet är att de är de med barn och de har svårt att hantera. Och han ber om hjälp hur de ska kunna tala med de här flickorna. Eftersom de är inte för abort, men de hatar det här barnet som de bär på grund av vad som har hänt. And this is the girls who grew up in the church. This is the girls who serve the Lord, and how to explain them why God allowed this thing to happen in your life. Och vi behöver be om visdom hur vi ska kunna hjälpa de här flickorna och tala till dem, eftersom det är troende flickor som är med i kyrkan, och de har naturligtvis frågor varför har detta kunnat hända mig eller hända oss. Yeah, please let us pray for this situation. Amen. For these girls, yeah. For this case, it's really, really, really bad. Så låt oss be för detta, för det är verkligen, verkligen något jobbigt och tufft. Pastor Victor, can you lead us in prayer on this? Låt oss be. Heavenly Father, we are so thankful for your support you are giving to us these days. Jesus, without you, it's not possible
to make one step forward. You know how difficult is the time we live now. You know the situation in Ukraine, in Russia, in Moldova, in this part of the world, Jesus. You know what is going on. You see how big is the hate, how big is the evil things in this area, Jesus. You see how many people suffering, how many people looking for hope. I know, Jesus, you are the only one who can save you. You are the only one who can bring the real peace, Jesus. You know how many people are praying for this peace, praying for this war to stop this war, Jesus. We know only you can do this, Jesus. We pray for all the people in Ukraine, in Moldova, in all these areas, for all the people who are scared, who run away, some of them now in terrible situation, Jesus. We pray so we will touch them, you will bless them, especially those pastors who are serving now in these terrible situations, who is preaching the gospel underground, in the basements, encouraging the people. Jesus, you know how difficult is the time. I pray for all the people who are serving. I pray for Vision Sweden. I pray for all this team. I pray for all the viewers, Jesus, who have open heart, who are praying, who are helping financially to help these needy people. We are so happy, Jesus, we have you, we serve you. Jesus, we have you in our life. Please encourage us, give us strength, fill us with the Holy Spirit. We want to go forward. We don't want to stop. We want to be so close as possible to you, to have you in our mind, to have you in our heart. Jesus, bless our families, bless our churches, encourage all the people, and help us to trust you and to go forward. In name of Jesus we pray. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Henrik, har du et siste ord til Pastor Victor? Well, Pastor, it's very moving to hear all that you have shared with us tonight. Also, your prayer that you just prayed here, it's we can really feel your heart. We can really feel what you have experienced on a daily basis since this war started, and it's just an honor for us to sit here with you and listen to how you share your heart with us. And we had just have a heart from Sweden to reach out and to be a part of helping in any way we can. And sometimes it feel like maybe we come short. We want to do more, but I just want you to know that your words doesn't go anybody untouched. We all hear them, we receive them, and everybody who has heard you today, and especially this prayer here in the end, will carry that prayer with us today and this and forward. And you're going to be in our prayers. Your church going to be in our prayers. These teenage girls going to be in our prayers. The pastors. Amen. Thank you. And just know that we cover you in prayer, and that we love you. Thank you very much. We love you. Thank you very much. I appreciate very much. Thank you. Thank you. Pastor Victor, God bless you. We pray for you and your family and your church in Jesus' name, that with protection and wisdom and filling from the Holy Spirit to keep on doing the work and being your source for the ones that they are in need around you, and that will God will sustain your energy, your anointing, and your wisdom. And your, thank you very much. I appreciate in Jesus' name. Thank you. Thank you. God bless you too. Wish you the best. May God bless and protect you. Thank you. Bless you, Pastor Victor. We have just 1 minute thank left. You. God bless you. Thank yes. you. Yes. Amen. Amen. Ja, vi har bare ett minutt til, Henrik. Det har vært en veldig spesiell kveld. Det har det vært. En veldig sterk kveld. Verkligen. Ja, som sagt, man går inte oberörd härifrån. Och alla som hörde den här bönen av Pastor Victor här. Jag tror att vi alla tar oss till oss den och bär med oss den här veckan.
hur man ser en man som dagligen har mött på krigets konsekvenser och mött folket och sett in i deras ögon och hört deras röster. Det hjälper oss att få fokus. Vi har bara några sekunder till. Precis. Så Gud välsigne er alla sammen. Husk på Ukraina, Moldova. Vi ville vara en välsignelse. Husk på Romania, Moldova och i Norge här. Att vi gör en fantastisk arbete. Vi hjälper vad vi kan till att välsigna folk. Gud välsigne er och vi ses imorgon samma tid i samma kanal. Gud välsigne er allesammans. Ha det så bra. Amen.